Tjenare. Ja, då ska vi åka och hjälpa de andra KVS-medlemmarna. Han som ska hjälpa Nissan S15, som ni vet om. Och han har också en dålig växellåda. Det verkar gå i våran KVS-grupp att alla har dåliga växellådor. Så eftersom vi tog isär min låda vid 160, så fick man lite vetskap och vi är inte lika rädda att ta isär nu. Så vi ska ta isär två utav hans lådor. Han har 2 stycken. Han har en som är den är bortom räddning. Så den ska vara lite som provlåda och prova att ta isär. Sen har vi en låda som man ska bruka då. Men back och 6an eller 5an, jag vet inte riktigt, är det som inte fungerar. Så vi ska ta en titt på den dåliga lådan först. Och kolla hur man tar isär. Ja, en sån här så att vi lär oss. Och så sen ska vi ta hans riktiga låda. Och så ska vi fixa backen. Och vi börjar ändå rätt tidigt på morgonen. Så vi ska nog till och med kunna hinna med och ta isär båda lådorna. Och även kunna sätta på den nya lådan på bilen. Och kanske prova den, vi får se. Men ni får hänga med så ser vi vad som händer. If y'all ain't shaking with stagging, then y'all already lost. Already crossed them like Christ, I'm ready for 'em. Plus anybody that say no, I'm taking numbers, I'm taking names, I'll take your chain to take this hunger. Pain, pain, pain. Can you feel the thunder and rain? I don't talk it like the Rambo, I get it done in the game, y'all. Do me a favor, don't never play with my ball. Never been a player hater, I just ain't playing with y'all. You watch your lane, but look, I'm taking the charge. Going hard to get you 2 shots, now I'm facing a charge. 5 to lie, let's go take a ride. They might get you by surprise if you let them slide. But if you build for the shit, then you might survive. Guess I see you when you wake up on the other side. Yeah, 5 to lie, let's go take a ride. They might get you by surprise if you let them slide. But if you build for the shit, then you might survive. Guess I see you when you wake up on the other side. Sorta like Mike at the United Center, Madison Square, Boston Garden, I straight ignite on niggas. Little nigga, your raps ain't no fire, that shit'll collapse, so don't try. I scribble and scratch down in my pad, that no lie, that no fake, that uncut, that straight drop, what the fuck. I'm pulled over by the Jackson 28 up in my nose. Vi börjar redan innan er. Det är han som vi ska kolla lådan åt, och så är brorsan här också. Så det här är ju den bra lådan. Och lådan här är ju den dåliga där då. Så vi ska ta isär denna. Och så ska vi fixa till någon gaffel där som var tänkt. Du har ju massa grejer kvar. Jag har Den här lådan är väldigt annorlunda mot vad V160 är. Den här kräver lite mer jobb. Min var ganska simpel, om jag får säga det. Jag ska visa i stegen då. Det är ju för en Nissan S15. Först och främst så måste du ta loss alla de här. Sen så måste du ta loss den. Men ta inte loss båda. För att tar du loss båda så kommer en hel axel lossna där inne. Nu pratar de i bakgrunden, men ni får lyssna på mig då. Sen måste ni ta loss den som man skruvar loss där nu. Den. Och så sen så måste man ta loss. Sen måste man ta loss hela den. De här låsningarna måste man ta bort för att annars kan du inte skjuta ut bellhouset. Så nu är vi på den 4:e sista.
Det är det, snyggt. Bra. Det är nog tanken att man ska skjuta utan inte dra ut. Bra. Som vi sa, ni kunde lära er av våra misstag att du ska inte öppna den och dra ut den, utan du kan bara köra ut den så. Så du trycker med en mejsel så och så går den ut så. Så när vi ska sätta upp det här igen så ska det ju vara likadant att du kör på den då. Nu har vi slått upp lådan och det jag ska visa er är den här. Skulle du ta loss både den och den så hade hela den här axeln lossnat. Så ska du bara ta loss bellhouset så ska du bara ta loss främre bulten. Tar du inte loss den så får du inte loss bellhouset. Vem hade gaffeln? Där. Sen det tråkiga är de här lådorna, det är att det sitter en lös gaffel i. Vi vet inte det rätta sättet att fixa det här. Men vi sätter in den så på sin plats. Nu ser man inte jättebra där. Så sätter vi en liten packning så den sitter fast där uppe. Sen så kommer vi dra igenom en fisketråd som håller den här på plats. Sen kommer vi att sätta dit den här. Det är en jättelång styrbult som går in så. Som kommer hålla den här gaffeln där. Och denna sitter ju i bellhouset, så denna gaffeln måste sitta på plats, annars får du inte i den här. Och det är denna som styr, det är då backväxeln och 5an eller 6an som det var. Så det är väl i stort sett det vi ska göra. Och så ska vi bara rengöra runt här. Och så lägger jag silikonmassa runt det. Då har vi rengjort allting. Och vi har rengjort runt här, för det ska vara silikonmassa. Och även rengjort på baksidan här. Och vi har dragit på lite svart silikon där. Där har de på att sätta dit gaffeln. Så kan ni få se våran specialare vi gör. Då sätter dit en sån så den håller sig fast. Så, ni ser. Så drar hon en fisklina så. Så kan hon hålla det så kommer bellhouset gå på och så dra emot fisklinan. Sen kan hon dra ut den. Och det är så vi kommer hålla kvar den gaffeln och så kör vi in den där skruven. Nu har vi dragit ihop lådan som ni såg. Och vi dratt i alla dem. Sen så hade vi problem med denna. Den var långt in så det fanns inte riktigt spelrum för att få på den. Och då visade det sig att man måste sätta i en växel för att den ska komma ut. Så det är också bra att veta. Det läcker bak i packboxen också, så vi ska ta bort tryckplattan, lamellerna och svänghjulet och byta ut packboxen bak också. Det är också ganska viktigt att göra det när man väl ändå har nere lådan, när det är så pass stor procedur.
Nu eftersom det är en mångdisk-lamellkoppling, eller vad ska man kalla det, flerdisk, så är det viktigt att när du väl har använt den att du lägger alla diskar åt samma håll då. Kopplingen ser ut att vara i gott skick, så det ser inte ut att vara några problem. Men vi har lagt alla diskar så som de ska sitta. Just det. Som ni ser så är den lite trasig i kanten där. Så då har vi bankat på den nya packboxen. Och ett smart tips är att du kan använda din gamla packbox som du har dragit ur och så sätta runt. Oj, nu filmar jag då. Så kan man ha den som jämntryck där på och slå på. Ja, då har vi precis gjort klart allting och ska börja plocka ihop och märker att vi har inte satt på distansen som ska sitta mellan block och växellåda. Gör inte om samma sak som oss. Vi får ta isär allting igen och sätta på det igen. Fy fan. Ja, det får wrappa upp den här vloggen. Hoppas ni har haft roligt och när ni har sett oss greja och lärt er kanske lite om ni har själv var en S15. Nu sitter lådan där den ska. Bultarna i, allting. Vi har dock inte provkört och sett om det fungerar.
Men William ska svetsa lite avgasrör och lite grejer under bilen. Så vi tänkte att han får göra klart allting det först. Så provar vi sen. Han lägger säkert ut i KVS på Facebook när han provkör den. Så stay tuned. Och tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej!